Thank you.
utvisa spelare mot Lopen och se Adam på bandet 2 minuter för Nordic. Yeah.
tid 18.14. Utvisas till minut 33. Gustav Eriksson, 2 minuter för Rote.
Utvisas till nummer 9 i Hammar och Åsling, Fredrik Brännliberg, 2 minuter före släschen. Yeah.
Oh,
precis kommit här för hammare delen med 1-2 genom nummer 8, lite snabbare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Byt tek!
Men blås i alla fall. Team 720 utbyggdes till den här frågan om hammare. Bara han har kommit ner på, vilket är riktigt. Team 720 serialiserar Vikasvaret till 3-4. Joakim Johansson presenterar var 29 Victor Lindström. Thank you.